Jag tänker nu, just nu vi pratar om klimatfrågan, så är det ju, nu kommer rapporterna från FN-organet och IPCC. IPCC heter de. Och de kommer med sin första rapport här nu alldeles inom kort, och sen kommer det under årets kommande. Och slutrapporten kommer i oktober 2014. Tror du att klimatfrågan, att vi kan få igång den och att det kan nå ett kommande avtal här framöver? Alltså, om du tänker på att FN ska lösa det här åt oss, så tror jag inte att vi kan liksom luta oss tillbaka och vänta på det. Man kommer att göra vissa saker inom FN. Man har gjort en del och man kommer säkert att ta några steg till. Men oavsett egentligen så kommer det att krävas att det finns både företag och länder och städer och enskilda människor som är beredda att gå före och göra mer. Och därför att FN-överenskommelse kan aldrig bli mer än en minsta gemensamma nämnare. Och jag tror att det behövs att många länder vågar gå fortare fram och göra omställningen snabbare och visa att det är möjligt för att också få med sig andra. Så den får ligga som en bas, men den kommer inte ensam att kunna lösa problemen. Och även om de skulle göra en superskarp överenskommelse, så kommer det ju ändå vara ni som företag och politikerna i liksom parlamenten och i kommunfullmäktige och vi andra som kommer behöva göra förändringarna. Så att egentligen så det finns inget skäl att vänta. President Obama var här och det var ju faktiskt en del diskussion också om klimatfrågan. Det visste lite överraskande kanske, men det verkar väldigt ganska högt upp på agendan. Vad ser du USA:s roll i detta? De har ju en väldigt viktig roll för att de är en av världens största utsläppare. Och vad de gör har väldigt stor betydelse. Det är många som skyller på dem för att själva strunta i frågan, till exempel EU. EU har ju sagt så här, vi tänker inte göra det vi egentligen vet skulle behöva göras om inte USA gör det samtidigt. Resultatet so far är ju att USA har minskat sina utsläpp mer än Sverige till exempel, procentuellt sett, de senaste åren. Och vi kan inte sitta och vänta på att USA ska gå in i en FN-överenskommelse innan vi bestämmer oss för att ta vår del av ansvaret. Så att USA behövs för att väcka våra politiker till liv. Men de behövs också i praktiken därför att de släpper ut mycket. Men jag tror att vi kan agera föregångare, alltså inom EU. Om vi går före och visar att det här är möjligt att göra och det fortfarande går att behålla en ekonomisk utveckling, så finns det inget skäl för USA att inte tro att det går där. Samtidigt finns några av de mest progressiva regionerna i världen just i USA. Kalifornien till exempel ligger ju väldigt långt fram och det finns andra ställen också. Så USA är ju inte svart eller vitt, utan det är både och snarare. Och så bara en sista liten fråga här. Tror du, en liten fråga, men tror du EU klarar av att sätta ett mål här nu för 2030 under hösten? Ja, alltså jag hoppas ju det, att man ska kunna bli skarp. Men jag skulle ju framförallt vilja att man skärpte sig när det gäller de närmaste åren. Alltså ambitionerna för 2020. Och det där att hela tiden liksom skjuta upp det här till något annat år senare, det tror jag inte på. Okej, Bettea, tack. Stort tack Maria. Tack. Det var jätteintressant att prata med dig. Tack.